Her kjemur søvan Leitar og Finn Ta og tar Bægi sneitarnir Som fenga allar Snøytararnar Finnur han leitar Men leitar han finnur At du jo deltøy Som fyr vær vel krekvar Leitar stinnur Finnur ein pinnur Leitar og finnur Tita finnur Leitar og finnur Herleif og sneitar Ta ui mansanna den data Verden til leitar Det var snorrfrøy Ja, han skal fengas igjen Finnur han leitar Men leitar han finnur Det är inte kolla. Och luxale som det smakar. Ja, jag må helst släppa Romana skrivståna. Finner säkert längst han kom. Klockan 11:12. Jo, god morgon. God morgon, god det Jo, vi vill inte säga vad arbetar vi? Nej Jag livet att skriva, kan du släppa sända det i till USA. Jag har det internet chatter. Det är nämligen en kläv om att Coca-Cola inte smakar som det ska. Det är kanske miljoner. Det är snuttra av Coca-Cola inte smavis. Jag har flaskorna som präckviger. Hetta pissi vi kan gå rätt an lit. Nej, det är det inte. Vi vill Coca-Cola, så var skojtboy. Och du ska ha det bort från vår arbete. Färdigt. Färdigt och göra något nytt då. Färdigt och göra något nytt då. Ja, jag är så färdig med det. Ja, bästa affär om man i klubban. Kanske omkurera nu. Hej Marsanna, nu hur gånger? Jag går helt rätt. Kan du va? Hej, kunde ha finnit en dotan cola. Ja, det ska få beina vi. Tjus var går. Bist till en ärliga cola i boinen. Kan köpa det detta gå? Nu, smakar det som det ska. Alltså vi har köpt från FV Export. FV Export? Ja, det är som på russarna som lite av det nollsef. Ja. Men du ska inte se det för nökrum. Vi har köpt det svart. Vi fick ett otroligt gott tillbud. Det var nästan halva priset då. Jag tar bestilla sig nej. Nej, helst är det också som russarna har gjort. Ja. FV Export to är det här som håller till i Lösebyggnings nu? Jo, akkurat. Det är som Torgarð berättade, han som är stjóri, han kom så kött fram. Men han var en goda vin och det tinganes. Nej, vad då? Jag hade släppa om Roman avskräcknast. Ja, alltså det var 15 kronor. 15 börjar jag hade hemma bara 1000 kronor. Nej, det får jag så typ att på. Ja, men jag betalar i morgon. Ja, så ska du alltid minnas till det. Ja, det ger jag gå. Nå, men bye. Bye. Gåan där igen. Gåan där. Att jag spyr om tycker cola influtning. Det var det jag tror. Kan du släppa snacka i stora? Börja med. Hej, vad är det här? 5000 kassar klockan 2:00. Stjóren inte hetta. Vi tar inte vad att kolla jag gör. Farväl. Farväl. Ja, hallå, när kan jag göra? Det är bitte där inne vandrar du på mitt arbete, ha?
Ja, slapp av, jag är inte Gjørt. Ikke Gjørt, va? Ikke Gjørt. Hvordan ber det så til at stjårene FB Export at her korken og brakta løy just og riktig møy og sagt at om vi snøyta møy i hans her vidskift, så kan han syrja for at vi missa snøytare løy. Detta var min största sak näkrandoj. Det är inte varje dag man får arbeta för en amerikanska stålföretag. Och så kommer till och spytter allt för den amatörlåten. Färdigslandet utomlands. Come on. Jag kan inte veta vad du Gjørt hade inte vill säga. Men säg mig nu, vad gånger arbetar ute på? Ja, Onkel Center eftergjorda kolamarknaðurin och elkirna omkipingen och ganska östen framlagt en gång fyrir sig färjum. Detta var så mycket vittbyggelse mål att det skulle göra sin största tronar. Men jag var du spelspelare. Jag var inte arbeta mig du gavar. Det var synd. Hur länge för så kommer? Kommer. Det var väl alldeles avduga. Allt. Det vandlar bara när du får i läsar äntar. Och jag, men jag var du har lagt allt. Vi var ånga vid att vara chansatsar. Vi öron, du har ånga vid att komma. Jag kan vara fullkomliga lukka mycket nu. Det var det nu. Jag sa till vildarliga på våren när jag skrivstunden till FB Export. Det nu, jag har skrivit det i lommabojsen. Här är det. 5.000 kassar klockan 2 sånt. Vad säger du? Det nåt? Ja, varst du inte där? Ja, vi får in sånt och i natt. Ja, akkurat det jag säger. Igen, ligger russar. Det ser ut som det är lite att lossa. Vi kajnar fram vin, slags som ljósen och snärer natta plåssiga innanför kajna. Ja, hatta var ljósene och så snärar in här. Akkurat det är lärt.